Hallå, jag heter The Acel och jag tänkte köra en, vad ska man kalla det, Let's Play på det här spelet som heter Slender. Det kommer nog delas upp i flera delar. Det beror på hur länge jag klarar mig och ja, vad det nu är för någonting. Ni får gärna subscriba och rata så, ja, hoppas ni tycker om det. Hoppas jag skriker eller något. Så, och så börjar vi här. Man ska hitta 8 papper. Det här är alltså min första spelning, eller vad man ska kalla det, av det här spelet. Så kan inte förvänta er något jätte. Ja, nu kör vi. Det är jävligt läskig miljö. Så har man så här fotstegen i baken, jag hatar sånt. Där har vi ett papper tror jag. Help. Fuck. Fuck. Help me. Okej, jag har kollat kontrollen och så. Helvete, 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 helvete. Fuck, fuck, fuck. Oh, jag hatar sånt där. Ah, fuck. Jag hatar sånt där. Gömma mig. Jag vill kolla bakåt, jag vill kolla bakåt, jag vill kolla bakåt, jag vill kolla bakåt. Sluta, sluta trumma. Det kommer närmare och närmare. Och jag hatar sådana här. Snälla, jag vill ha en lapp. Please, give me a lapp. Folk klarar det här aslänge ju. No, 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 no. Jag hoppas inte det blir värre. Hoppas inte det blir värre, snälla. Ah! Stå bakom mig. Stå bakom mig. Stå bakom mig. Stå fucking bakom mig. Stå bakom mig. Wow, han kommer närmare. Ah! Wow. Ja, det får bli det för den här gången. Vi hörs i nästa video.